Nu har Sverigedemokraterna och regeringen presenterat sin budget för nästa år. Jag menar att det är ett litet hån mot vanligt folk. För faktum är att de öser skattesänkningar över de med högst inkomster i Sverige. Jimmy Åkesson får till exempel skattesänkningar på över 3000 kronor i månaden. Medan vanligt folk har det väldigt tufft i vårt land. Vi socialdemokrater, vi har lagt fram vår budget nu. Och då vill jag visa lite grann vad det innebär för vanliga familjer i Sverige. En vanlig familj med en polis, en sjuksköterska och två barn får med vårt förslag 1764 kronor mer än med regeringens budget. Eller ta en ensamstående mamma med två barn. Hon får med vår politik, om den skulle bli verklighet, 5250 kronor mer än med regeringens politik. Det är skillnad på en socialdemokratisk politik som prioriterar vanligt folk och en högerpolitik som prioriterar de som redan har mest.